43-49 jó. Szerint fog rár. Berekne den ösen de kateten slang. De protarvion kateten nő. Sze harvi. Si, opogilt fo, a dereme a, ej. Szerő. Elikame. Skoda a opogilt fo, a dereme b opogilt fo. Eden som vi kommer att använda. Som vi märker. Då har vi. I ano då. Så har vi. Om jag byter platsen på dem. Kan vara så här. A upphöjt till 2. A där är B upphöjt till 2. Eller kan C upphöjt till 2. Det blir lättare för oss att ta hand om. Frågan. Så har vi. A. Kan vi använda den som är A. Så 6 upphöjt till 2. A där är med. X upphöjt till 2. Som är B där nu då. Eller kan med 10 upphöjt till 2. Så har vi, om vi sätter båda led med 6 upphöjt till 2, 6 upphöjt till 2, då har vi x upphöjt till 2 är lika med 100, sätter med 36. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 64, då har vi ruten ur till båda, så får vi x är lika med, vad blir det, 8. Och det är bara positiva, därför det finns ingen negativ längd, det är bara positiv längd. Så har vi B. Då har vi. Om vi märker den här som är A. Så har vi X upphöjt till 2. Och därmed som är här är B. 24 upphöjt till 2. Är lika med 25 upphöjt till 2. Så har vi. Om vi sätter i båda led med 24 upphöjt till 2. Så har vi X upphöjt till 2. Är lika med 625. Det är lättare att komma ihåg den än 24. Faktiskt. 24 upphöjt till 2 är 576. Så har vi 625 minus, eller så tar vi 526, är 76. Det är 49. Så 49 är det. Så har vi x upphöjt till 2, tar vi ruten ur till båda. Så har vi x, de tar varandra. X är lika med 7 meter. Och där också.